Då är vi alltså i Uppsala. Vi är i Uppsala. Yes. Vi ska bli stylade. Ja. Hur känns det? Känns väldigt bra. Om ni inte vet det innan så är vi alltså som är Tom och Petter från YouTube-kanalen Tom och Petter och podcasten Tom och just Petter. Just det, just det. Det är jag som är Petter. Och det är Aspiton. Exakt. Ja. Så nu vet ni det. Nu vet ni det och nu kan ni bara sitta ner och håll käft. Och titta på det här klippet. Ja, kolla bara. Och köp grejer. Vadå för grejer? Junk Yards grejer. Jaha. Om ni gillar det. Om ni tycker det är kul. Ja. Ja, men nu kör vi. Pengar spetta. Jag vet inte, två ADHD. Apel, jag har inte med. Vad fan? Tom kommer in i så jävla arg. Röd spänger. Nu kör vi allihopa. Välkommen till kanalen. Jag är så glad att ni är här. Jag ska styla Sveriges roligaste killar, Tom och Petter. Ni har en rabattkod hos Junkyard som är Lisa20. Då får ni 20%. Vad är det? Jag ser min assistent Elin, hon bara inte Junkyard. Jo, det är Junkyard och det är så snygga grejer. Och ni har 20% med Lisa20. Så nu välkomnar jag in Tom och Petter. Du har inte glasögon, säger jag. Hur ska vi stå? Ni ska framförallt stå bakom micken. Bra. Sen förslagsvis kanske på vardera sida om er. Annars är jag att stå så här och kolla på er också. Gud, ja. Du får välja. Jag har aldrig stått framför en kamera. Där är kameran. Där. Mm. Hörrni grabbar, vi ska styla er. Kul, jättebra, ja. Det behövs. Det var jag som skulle säga det, förlåt. Det hur skulle ni beskriva er stil? Är det här liksom så som ni går klädda? Slentriant, bortglömd. Men lite såhär, Jack and Jones. Jag är väldigt färgglad, jag gillar färger. Jack and Jones? Jack and Jones? Ja. Men vad fan? Jag tänker så här, ni ska få två outfits var. Mm-hmm. Det första vi kommer göra är att jag kommer ge er en outfit som jag tänker är väldigt så här chill. Ni skulle kunna spela in, ni kan liksom gå omkring hela dagen, ni kan gå och handla, ni kan göra någon sketch, ni kan göra whatever. Mm. För det är ju sånt ni håller på med. Handlar du sketcher? Handlar du sketch? Mm. Vilken handling? Sen blir ni inbjudna till något event. Jaha. Och då kommer en sån outfit också. Oh shit, jag ser ju glitterbrallor. Vad är det för event som du blir inbjudna till? Petter, du kan gå och sätta dig med din flickvän i soffan. Så går du sätta på dig där. Vad är det här för något? Det där är ett par glasögon från Coraline Eyewear. Jag gillar dem. Ja, du kan få dem. Varsågod. Välkommen in. Woo! Har du hittat vattenkannan? Jag har hittat ett armband där ute också. Det är sånt där som folk lägger ut på Twitter och skriver mitt namn så här, Lisa har stylat. Ja, den är lite för stor, men annars är den nice. Mm. Brukar du ha så här stora hoodies? Nej. Men visst är det skönt? Men det är härligt, det känns som att det här är liksom min pojkväns hoodie. Exakt. Min stora basketpojkvän. Du ska få byta strumpor. Sätter på mig ibland. Och han matchar strumporna. Något så här eller? Lite Gustav Vasa. Mm. Nu kan du också ta på dig de här fina. Men inte helt dumt va? Kolla vad det matchar hoodie. Oh my god. Oj. Ja men det, jag kommer få stryk. Av vem? Folk bara. När du har på dig det? Ja, det är provocerande. Ja! Hej! Är du nog intresserad av kläder? Jag? Ja. Nej gud nej. Inte alls. Det såg du väl när jag kom in. Men vi kan nog köra en liten sån här instoppning. Ja. Det kan vi. Nej men jag gillar kläder. Jag gillar också att vara väldigt bekväm. Så det här är ganska bra. Ja, det här är väldigt bekvämt. Ja. Jag tycker det är väldigt snyggt över hoodie att ha en jacka. Det känns ju som att jag är bra på någon slags sport. Antingen parkour eller eller bowling. Håret går inte att lösa något. Så. Brukar du inte ha någon liten så här man bun? Jo, men jag har du någon För jag har allt. Det här betyder alltså snodd. Hårsnodd, ja. Nej, fan alltså. Gör en piruett. Oh, såg du baksidan av jackan? Nej. Kolla. Svårt. Jag är ju ganska nybliven farsa. Ja. Och det här känns ju som att det är någon slags kris. Eller? Känns det så? Ja, men att jag försöker hålla mig ung och cool. Du är väl ung och cool, eller? Aldrig varit. Jag tror att alla som kollar tycker att du är ung och cool. Det var lögn. Men tack snälla. Det är helt säkert bara. Har du en jättegammal målgrupp eller? Ganska gammal ändå. 24 till 32. Så jag tänkte att du gillar
glasögonen så mycket? Ja. Så kan du få på. Shit. Ja, hur mysigt? Men... Det är helt sjukt. Att man kan se så här dålig ut. Ja men alltså, för kläderna är det inget fel på. Men det är ju jag som ser... Du är så jävla cool. Kom in! Det här hade varit bättre. Alltså bara, genast. Täck allt på mig. Det är liksom modellen som vi ser. När du ser det här, hur känns det då att du också får en outfit på dig? Åh, jag är oroad. Jag tror Petter passar bättre i kläder överlag än vad jag gör. Okay, vet du vad jag tycker du ser ut som? Du ser ut som en sån här, du vet, sån som jobbar på en sån här mediebolag fast som är ledig. Jag tycker det ser ut som att jag jobbar på XXL Sport. Inte för att det är något fel med det, men jag håller på att... Du får ställa om nu, rodda om. Jag roddar med bandymål på dagen. Du ska ju påsa i det här snart. Ja, då har vi nog fått till den. Har du något så att säga innan han ska få pausa? Nej, jag är väldigt glad över att vi har sänkt ribban. Inför mig. Okej, nu kör vi. Det här är en dröm som går i uppfyllelse. Jag är bäst på dem. Jag har alltid velat känna mig så. Kom igen, Tom! Är det dags? Make it sexy, Tom! Sex beast. Vi kan gå här. Du kan gå ut där. Ja. Ja. Vi kan börja med ni. Nej. Du ska inte vara med. Ingen vill komma till. Det är ingen som vill se det där någon mer, Tom. Vet du vad du har för aura, Tom? Hem till Midgård. Åh jävlar, vad otäckt. I de här kläderna. Nej, men hela du bara. Då kör vi dig då. Ja. Vi ska få lite mer uppklätt här. Mm-hmm. Med ett par kostymbrallor. All right. Och sen en svampbobs hoodie. Oj, vad uppklätt. Mm. Lite mer uppklätt. Du får den här barnhoodien. Okej, Petter. Mm. Barnhoodie på. Vad fint att stoppat in. Är de lite små de här brallorna eller? Jag har faktiskt tagit dem i en större storlek för att du ska dra ihop dem här med ett skärp. Jaha ja. Så det kan du få göra. Dickies skärp. Heter företaget Dickies? Mm. Det känns inte som att man kommer in någonstans med såna här kläder. Alltså inte ens på McDonalds. Du är en vuxen man som har en svamp på tröjan. Kan inte du följa med? Jag kan inte sånt här. Absolut. Jag kan mina Dickies skärp. Så. Så grabben, nu ska du få på dig ett par Converse. Oh. Det gillar du mycket. Ja, det här tycker jag. Mm. Alltså, det är som på dagis. När Agneta kom fram och knöt en skor när man skulle ut i regnet. Hur var du på dagis? Ja, men jag var ju en liten tjock, glad pojk. Men har du alltid varit så här sprallig? Nej, för fan. Inte? Nej. Jag var sämst på kurragömma på hela min avdelning. Därför att varje gång man skulle leka kurragömma så visste man vilket rum jag var i. För att jag tog av mig skorna och la dem prydligt utanför dörren. Ja. Som jag gick in i. Men det är lite härligt att bli stylad även om jag inte liksom... Du vet ju vad som väntar nu. Åh, oh, skottväst! På riktigt? Jajamän. Kommer jag ha keps också? Jajamän. Nej men du skämtar! Du har skyddet kvar här, tror jag. Jag har aldrig någonsin tagit ut det där i någon keps. Jag trodde det skulle vara så. Och satan vad tajt det sitter i. Du får hjärnan. Den här kepsen trycker ihop min hjärna något så jävulskt. Jag känner mig som Einar. Ja. Hipp eller hopp gangsteraffan. Jajamän. Alternativt en kille som ska gå och fiska. Det tycker jag är en superhärlig kombo. Nej, men det här tycker jag du passar jättebra i. Det här är skitsnitt. Och nu då? Nej. Alltså det betyder verkligen nej. Nej! Alltså jo, men så fin! Jag ser ut som en karaktär i GTA. Kan vi få in en flickvän eller? In med en flickvän. Jag tycker ju om det här, det påminner mig om Leif GW Persson. Ja, han är sexy om något. Men han har ett lugn i alla fall. Ta sexighetsinspiration från Leif GW Persson. Mm. Men jag tycker ju att det här är en 4 av 5 outfit. Mm. Det blir ju 5 om vi har haft lite mer liksom... Bättre ansikte. De var snygga. Ja, de hade stylat mer hemma kanske. Mm. Nej, jag tycker det är skitbra. Men svampbob. Jättebra. Det är coolt. Ja. Det är blandat här nu. Nu ska jag ge dig en uppgift. Ska du få känna att du är den här coola personen som bär upp de här kläderna. Och så ska du få posa till Toms beatbox. Åh. Oh.
Ja, är ni redo för den här då? Fortsätt det! Men du har inte kläderna på. Han har bytt om till Jack and Jones, det är som han är by heart. Nu ska du få gå ut. Fan. Hej då. Och du ska få komma in. Jack and Jones är den värsta kränkningen jag har. Nu ska vi på event. Oh, då är det bara att släppa det där kränkningen och sånt. Det är roligt, det är, ni ska dricka lite bira, ni ska känna er snygga, ni ska vara på röda mattan. Äntligen. Äntligen. Och då kan nej, det vara så nej. Att man får på sig ett par glitterbrallor. Och kanske den sjukaste skjortan jag någonsin sett. Är det en skjorta? Ja. Jag trodde det var ett misstag. Kom in nu då. Nej men nu. Okej, då tar vi fram händerna till att börja med. Svårt. Sen har jag faktiskt tänkt att du ska stoppa in lite grann här. Jaha, jag trodde det skulle vara så här 90-tal baggy. Nej, det börjar komma upp nu midjemässigt. Jaha, tajta jeans och baggy skjorta har jag alltid varit. Jag måste se bak för att, alltså, ursäkta mig. Nej men alltså, stå där bara ett tag. Vad är det? Det är så jävla snyggt här bak. Nej men alltså, det här är så snyggt, jag dör. Okej. Okay. Vad tog min skepp vägen? Nej men det här blir toppen. Nu när strumporna kom på, mycket. Där satt den nu, Tom sa. Det här gör all skillnad. Nu är ju skjortan inte alls. Ingen kommer tänka på skjortan längre. Ingen kommer tänka. Nej, nu vet jag vad ska jag på mig på gröna gigget. Vi är inte klara hjärtat, okej. Du ska rädda det här. Nu blir det 90s. Ja. De här gillar du. Ja, de där gillar jag. Till de här kan du ha till så här Jack and Jones jeans som du har hemma. Nu jävlar. Nu är det liksom askungen. Kände ni skillnaden där? Oh, men vänta, om jag bara... Du ska få på dig glasögonen. Runda glasögon. Ja. Men först ska du få på dig en lila jacka. Perfekt. Intressant, jag tror jag aldrig hade hittat de här på Jack and Jones. Nej. Nu då? Det är nu det är. Ja, det är nu det händer. Ja. Vänta, jag måste bara... Kolla bak här nu på jackan. Någonting här måste du ju ändå känna. Jävlar vad snyggt. Ja, stjärten. Stjärten ser faktiskt nice ut nu. Men, nej, känns det här så långt utanför din, alltså... Nej men jag, nej. Vad betyder det? Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är i chock. Ja, vad är du egentligen i chock över? Att jag kunde se ut så här. Jag visste inte vilken potential jag hade. Nu är jag ju väldigt nöjd över hur jag såg ut när jag kom hit. Ja. Du förstår vad jag menar. Okay. Nej, men... Petter, vi tar in dig då. Har du hamnat i dina kläder eller hur känns det? Nej. Jag känner att den här sidan är niceare än den sidan. Ja. Det som är nice med det här är att man kan... Nu... Men alltså jag måste faktiskt säga, nu måste jag stoppa lite här. Ja. Alltså om ni kommer på röda mattan så här, då hamnar ni i tidningen, det förstår ni ju. Ja men för att, vilka är de? Polisen söker dem. Alltså det är två personer som försöker väldigt mycket. Ja, så länge man inte bär upp det eller känner sig tillräckligt cool, ja. Då kan det se ut som att kläderna bär en. Så ni måste bära kläderna, förstår ni grabbar? Ni är ju också så himla duktiga på att gå in i karaktärer. Mm. Hur är de här karaktärerna? Det är lite hårdare kanske, eller? En helt sigpaket på en balkong. Men det känns som att, har man lagt så mycket tid på såna här kläder, då har man inte så mycket energi kvar till att vara trevlig mot folk. Men tycker du jag är otrevlig till exempel? Vet du hur mycket tid jag lägger? Fast du är ju... Du har där har du satt dig själv i klistret, Petter. Nej men jag är faktiskt mållös alltså. Okej. Okay. Men jag kan lätt tänka mig att gå så här på någon grej. Men då skulle det vara för att det är lite kul. Ja men exakt, men det är det som är kläder, det är ju kul. Ja. Jag har ju klätt ut det för att det är kul. Ja, du har klätt jag är ju själv utklädd. Ja. Det är så som det är roligt med kläder. Ja, vi är inte uppklädda, vi är utklädda. Det beror på om ni bär kläderna eller kläderna bär er. Det är upp till er. Just nu bär jag ju kläderna. Vad är skillnaden? Om man känner sig tillräckligt cool eller inte. Ni måste släja det liksom. Vi är såna här typiskt slejiga personer. Nu ska du få släja den här. Ja, men jag går in i karaktär. Bra, då vill vi se den. Yeah.
dags för sista. Nu kör vi. Nu ska du på event. Ja. Då ska du få ett par vita brallor. Åh, det tycker jag om. Och en rosa beige, lite så här kräksfärgad. Ja, ah, det kommer jag se fan på. Ja, matchar slutet av kvällen. Börjar vi så här? Ja. Ja, okej. Välkommen! Men det här är ju, jag känner ju brallorna, att man skulle också kunna ha en riktigt tight skjorta så här. Kanske en glittrig och instoppa. Antonio Banderas, får se bak. Ja. Snyggt. Okej, okay. Inte svarta strumpor till vita byxor. Nej. Det är lite John Travolta över de där byxorna tycker jag. Jag kan ta dem där. Det vill du nog inte göra. Sen ska du faktiskt få ett par Armani sneakers här. Det är dyrt va? Jag kan säga det mesta ni har fått på er är ganska dyrt. Är det sant? Mm. Men med koden LISA20 så får ni 20%. Varsågod. Och nu känns det också lite så här 70-tal. Och här känns det lite så här Justin Bieber. Mm, han finns ju alltid med. Men vad tycker du om hoodien då? Jag tycker det var otroligt snygg färg. Det är väldigt bra. Jag fick blodtrycksfall när jag ställde mig. Hur gammal är du? 12. Nu. Dime. Mm. Marabou. Det här är dyrt. Är det det? Ja, jävlar vad dyrt. Men satan du vet. Ska jag stänga eller ska jag ha den öppen? Ja, du skulle kunna stänga den lite sådär. Kolla avsnitt med den här på sidor. Ja. Vet du vad jag tänkte att du skulle ha till då? Vadå? Jag höll på att säga hårvax, men... Ja, men vad fan? Det hade varit något. Det här gillar jag. Det här gillar jag på riktigt. Ja. Det andra var ändå ganska noga med att du inte gillar på riktigt. Nej. Men det här är ju bra. Det här är en skön person. Superfin. Tom, kom in. Kanske du ska ha dina bruna glasögon som du tyckte så mycket om till. Ja. Vilka grabbar. Det värsta är att det är mest besviken över, det är mitt hår. Vad gör man med det här? Klipper kanske, eller? Han tänkte mer något annat. Dry shampoo eller något. Ja. Ja, men jag tyckte det var fint. Det ser lite ut som en så här som står på skjutbana. Ja, med de här. Aha. Ja. Att det är som skyddsglasögon. Ja, men det känns som att man hade kunnat se den här karaktären som mördaren. Fattar du vad du menar? Ja, jag förstår vad du menar. Ja. Alltså, helt död i ansiktet. Exakt. Står på en skjutbana. Ja. Så den som har gått med i militären och sen aldrig tagit av sig militärdräkten. Och sen liksom ja, en posttraumatisk stresskille. Och så kommer, han sitter med så många. Och så kommer detektiven ofta hemma. Det är en jättedålig superhjälte. Posttraumatisk stressmannen. Nu ska posttraumatisk stressmannen få posa. Okej, okay, men om du är mördaren, då är ju jag detektiven. Eller hur? Ja. Det har man ju aldrig sett. Alltså de här gillar, nu börjar jag känna, de här börjar jag gilla. Ja. Riktigt mycket. Jag gillar de här glajerna väldigt mycket. Det känns så att, ja. Ja, bara, är det mer du gillar det? Även kepsen, strumporna. Ja, superskön strumpor. Kallingarna jag tog med hemifrån. Nej men hörni, om ni gillar någonting som grabbarna haft på sig eller något annat inom Junker, de har ju så mycket snyggt, då kan ni använda koden LISA20 så får ni 20%. Och glöm inte att följa de här grabbarna om ni inte redan gör det. Jag länkar bådas Instagram här nere. Mm. Har ni något kul på gång eller? Nej. Ha det! Har du börjat känna det här nu eller? Ja, men jag börjar känna byxorna lite grann. Mm. De här känner jag ju. Mm, de där känner du mycket. Långt innan. Mm. Alltså nu räpper inte. Nej, ingen. Supersnyggt. Ja, vad har du för t-shirt under på? Nej, det är jag. Men här finns det, man kan inte knäppa den. Nej. Men om man såg den här killen stå någonstans så här, skulle man bli rädd då? Nej. På skjutbanan. Så fin. Jag står inne på.